Fem månader. Fem jävla månader var jag där. I helvetes håla. De sa att jag passade där. Varför? Jag hade inte gjort något. Tanken på att jag hade gjort någonting gjorde mig galen. I mitt huvud ekade orden. Jag vill leva. Varje dag försökte jag fly. Det satte tvångströja på mig. Och drogade mig. På den 150:e dagen fick jag min chans. Och jag tog den. Att fly efter det. Det var lätt. Han har flytt. Då har vi ett problem. Vi måste hitta honom. Ingen flyr från mig! Ja? Jag är här. Bra, skicka in honom. Vi kallade. Han har flytt. Jag sa ju att inga väggar kunde hålla honom. Men jag lyckats bryta ner en psyke tillräckligt för att jag ska kunna fånga honom igen. Ge mig 2 dagar så kommer han ligga vid era fötter. I en form eller annan. Bra. Gå nu. Om jag inte kallar på dig så håller du dig härifrån. Gympakläder. Vad var jag för någonstans? Fattar inte. Passa till mig! De två är nog goda vänner. Min enda vän. John, du måste hjälpa mig. Vad fan har du varit? Alltså, jag har varit instängd och jag har försökt att... Men du, första regeln är diskretion. Kom in. Man vet ju aldrig vem som lyssnar. Men det vet du väl? Mm.
Hungrig? Ja, det är som man säger. En kamera. Du ska ha smör eller? Ja, tack. Men alltså, jag fattar inte, vad är det som hände då? Ja, jag var ute och gick. Och så kommer det två män i en skåpbil. De var ner utan att fråga om vägen, men istället så lyckas de droga mig på något vis och för iväg mig till en stuga i skogen, inte alls långt härifrån. Och jag vet, jag försökte fly. Nu, jag måste ta det här, men ta mackan så länge. Ja, okej. Jag har fixat vårt lilla dilemma här. Han bör sova vid det här laget. Så du kan skicka upp någon som hämtar honom? Hämta upp vem? Ja, ingen du behöver bry dig om. John, svara ärligt nu. Är du en av de män som har sett mig under 5 månaders tid? Nej. Hur kan du tro något sånt? Vad är det här? Inte vet jag. Detta min vän. Det är en mask som en av männen bar när jag blev torterad. Du är en av dem, eller hur? Allting jag gjort för dig har varit för ditt eget bästa. Vet inte du vad du har gjort? Vad har du gjort? Jag har för fan inte gjort någonting. Inget som kan hålla mig instängd i 5 månader. 5 månader. Det är 150 soluppgångar, för jag vet, för jag räknade dem allihopa. Det du gjort är oförlåtligt. Men låt mig hjälpa dig. Fan, tror jag kan lita på mannen som just försökte droga mig och ta mig till mina fiender? Fan, du kan låta... Ja, vänta! Låt mig hjälpa dig! Vad har jag gjort? Min enda vän? Jag förstår inte. Visst kan jag gömma dig. Men det kostar. Du får pengarna när jag drar. Allt enligt plan. Pengar. Ser du för jävla luffa jävel? Låt. Det här har de hållit till. Är du här igen? Så jag har varit här förut. Ja. Jag har gjort i ordning ett gömt förråd åt dig. Dina saker finns där. Kom in så pratar vi om detaljerna.